Hej! Välkommen till min webbplats. Jag heter Christer Johansson och är utbildad webbredaktör och webbutvecklare med specialisering på e-handel bland annat. Hos mig får du hjälp med allt från att skapa enkla små hemsidor för privatbruk eller avancerade komplexa webbplatser såsom forum, communities eller webbshoppar. Jag jobbar även med CMS, det vill säga publiceringssystem såsom WordPress, Joomla, Episerver med flera. Jag hjälper även till med grafik, bildretuschering, bildhantering och trycksaker. Jag skapar logotyper, visitkort och blanketter, broschyrer och även CV om man skulle behöva det. Jag hjälper även med att synas och marknadsföra i sociala medier såsom Facebook, Twitter och så vidare. Jag skapar text och bild för dig och din organisation. Vill du veta mer? Läs gärna min CV här på sajten och kolla in min utbildning och min portfölj och vad jag har gjort tidigare.